Det är ju bara en tidsfråga tills någon disk fastnar här. Jag har bestämt och det är verkligen inte min egna. Det är den stora skillnaden. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Cool. Vad var det vi sa? Heltal. Ölprovning. Helt. Heltal. Ölprovning. Och Casino Friday. Yeah. Allt i ett, tänkte vi. Så ska vi börja med första ölen här och ge... Oh. Ja, det är bra. Igel. Kan jag få en applåd i chatten? Med mig? Ja, men det är bra. Själv då? Hänger du med? Så här ska det se ut när ni är klara. Har någon kniv här? Du behöver inte ens använda den. Ta fingrarna. Smörj in den jäveln. Massa smör ska det vara. Hänger du med? Massa smör. Det här är första dejten. Är ni på första dejten med någon? Det är så här det ska se ut. Det är ingen snack om saken. Det är ingen snack om saken. Den här såklart. Du får lite. Nu får du smaka ordentligt här på den här. Jag kan säga att min kuk fick reaktion. Jag vet inte om den är allergisk. Oj, oj. A few minutes later. Min kuk också. Men, vad är det så klart? Vad fan är det? Vad är problem? Vad är det fel på YouTubers? Kan inte Jocke Nordell få ha en fucking trull? Utan att ni ska... Åh, jag fick han! Snyggt. One shot han. Nej, då är du. Nej, jag blöder utav helvete. Satfläsk vad jag skickar honom. Såg ni heller chatten? Oh, satan, what the fuck? Var den död? Död, det är för fan ingenting kvar av den. Åh, oh, jävlar, det var fan mig. Jag trodde det bara var en vinger först, satan. Donera $10 om du prickar stolpen kar. Hur många försök jag på mig? Okej, är du med på första försöket? Första försöket. Det är fucking god. Okej. Okej. Vad fan? Ja, det är bra. Chatten, glöm inte följa och så vidare. Okay. Och där och så. Och där och så. Gud, vågar man ens? Ja, men jag räknar till tre nu. Okej då. Ett, två, tre. Nu ser du hur skönt det var. Det var ganska nice ändå. Han fick två... Kom ihåg att man inte skriker i mitt hem. Han fick 200 kronor i sommarpengar. Och sen går han och ger dem 200 kronor på en gång till en tjej i hans klass. Och sen samma dag går hon och blir tillsammans med hans bästa kompis. When you try your best but you don't succeed. A few moments later. Han får skylla sig själv. Lilla Alle. Han får skylla sig. Senaste. Jag har inte ringit, jag bara slår hans nummer. Kan inte du ringa upp på? Kan inte du ringa upp på? Jag har inget nummer här. Nej, för att jag slog bara hans nummer och så sa jag att vi... Fan! Men han var typ 12 år. Va? Oh my fucking god. Get cooked by a 12-year-old. Fan. Nej! Vad är det för?
Det var inte räddning, det var inte inne. Är du full? Nej men, oh my god, chatten. Ge mig ett fucking klipp så ska vi gå igenom det här med rufsen. Herregud. Nej. De åker bakom mig och bara... Väström, 37 månader till er två. Donna! Oh! Oh my god! Oh! Han hör inte dig. Hör du mig? Ja, jag hör dig. Alle? Hallå? Nej! Hallå? Alessandro? Ja? Hör du mig? Ja. Gillar du korvstroganoff? Nej, men jag gillar din mamma. Jag nej. Hoppas jag, det är ju för f***ing gammel mormor. Ja. Ung jävel. Jordgubbsöl, vi måste ju testa mycket. Nej, jag har ingen jordgubbsöl kvar. Den ligger i min kuk nu. Jag vet inte hur många kast jag har kört. 7. 20. Ah, brännes. Jag kör en picka fan. Jag åker ner i korgen. Blöt. Alltså, jag f***ar mig upp alltså. Ja. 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 Kolla pojke så han njuter. Va? Nu kan du inte gilla det. Fejka då. Ja. Lololololol. Får vi chansen så kommer vi köra dubbelfejken. Karlskrona represent. Jag hoppas att de fick. Satan! Så jävla nöjd! Vilken på det här! Ja just det, du har ju slagit i din kant. Du är en kant? Nej! Så chatten, det där var ett skämt! Bylla, det finns i Fagersta. Ja. Jag hoppas jag får bära det. Jag tror vi kan få med allt det här i ett klipp. Ja, men kör då. Maybe we get some Wonderwall maybe. Anyway, here's Wonderwall. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Sjukt att det funkar då. Ja. She was looking kind of dumb with a finger that in the shape of a devil. Vad är det för originallåt som spelar? Från med... Visst är det det? Ja. Jag ska skjuta den nu då. Ja, det är sjukt. Den här remixen var faktiskt sjuk. Säg en Alessandro, kissar du sängen idag? Nej. Det gjorde jag inte! Nej, det är lugnt. Det gjorde jag också. Jag var bra. Jag kommer döda dig! Get up!
50 sekunder! Kom igen då, boys! Kolla på det där, kolla på det där! Oh fucking pog! Åh oh, nej! Jag gör den igen! Jag kan den! Vänta där på något. Nej! Skuggan! Jag går till! Åh! Oh, det är lugnt! Oh. I'm the fucking master! Vänta, skuggan där! Nej! Not like this! 6, 5, 4, nej, 3, 2, Woooo! Alltså kom igen!